ska ut och gå. Ska inte jag gå dit? Ja, då går jag. Nej. Då sätter jag mig. Ja. Thank you.
skolan och se, jag vet inte hur det känns. Men vi hade så roligt när vi lade med den här och han var så bra. Alltså det var så trevligt, förstår du? Det var så trevligt. Då ser man aldrig båtgubben där. Ukraina.